Hallå allesammans och välkomna till en ny video på Fotbollssnack, och idag tänkte jag prata lite om vad det betyder för Malmö FF efter att man tog sig vidare då i Champions League-kvalet mot PAOK igår. Det var ett väldigt händelserikt dubbelmöte och totalt gick då Malmö vidare med 6-5. Men om man tar lite praktiska grejer först som det då konkret betyder, så har Malmö spelat till sig ytterligare 50 miljoner kronor och att man då är uppe i totalt 120 miljoner kronor för sommarens kval, och det betyder alltså eftersom man är klar för Europa att man skulle gå dit och inte vinna en enda match för att inte ta någon poäng, för man får bonus för allt sånt där i gruppspelet senare. Men man har chans att spela om ännu mer med tanke på att man ska spela då playoff till Champions League mot Sparta Prag här då nästa vecka. Det inleds på onsdagen och sedan tisdagen veckan efter. Så det blir två tuffa möten, men det har ju tidigare hänt att Malmö har skällt där inräknat igår då. Men lite vad det här betyder för Malmö FF då tänkte jag fokusera framförallt på matchbilden och på det sättet som Malmö FF tog sig an det här dubbelmötet. Dels att det har ju börjat bli, eller det var en trend i alla fall, att börja borta var bäst, att liksom spela klart borta matchen och komma hem, försöka komma hem med ett resultat, att det var viktigt. Och det var viktigt för Malmö FF 2014 och 15 när man gick till Champions League, men som man ser de senaste åren så kanske det är tvärtom. Här så börjar man ju hemma, avsluta borta. Det gjorde man även mot Rangers och Ludogorets och fick bra resultat i alla de tre matcherna. Dessutom då igår så spelades till 10 Champions League-kvalmatcher, och där var 9 av 10 vidare efter att ha då spelat hemma först. Så att det behöver inte vara så negativt att Malmö börjar hemma mot Sparta Prag. Gäller ju såklart att få ett resultat då. Men jag tycker också att det här är en stor vinst för Rydström och hans Malmö FF. Att han tar sig an den här matchen, vågar spela sitt egna spel och inte gå i den fällan som jag tycker att ibland har svenska lag gjort, att spela på ett sätt som inte alls är deras styrka. Och sen att efter den första matchen där Malmö är ganska ineffektiva, man borde kunna gjort mer än 2 mål, kanske 3, till och med 4 mål, och sen är det inte jättestarka defensivt, släpper in 2 mål, det kanske borde vara 1 istället då. Att klara av att fortsätta tro på det man gör och fortsätta spela på det spelet och våga ha mycket boll och våga de här tajta kombinationerna som hans relationism innebär. Liksom spela kontinuerligt med ganska hög risk på ett sätt som jag tycker att vi inte sett så jätteofta från svenska lag ute i Europa, ta sig an det här mot en grekisk mästare och grekiska ligan som har varit lite på uppgång de senaste åren. Bland annat då Olympiakos som vann Conference League innan sommaren här. Så att det tycker jag verkligen att han ska ha stor lov för. Att man fortsätter att tro på det man gör. Och det bevis också att den här relationistiska fotbollen håller även på en högre nivå där man med FF inte har bäst spelare. Truppvärde är ju en lite sån där diffus siffra att använda i sån här sammanhang. Men jag tycker ändå det säger lite grann att Malmös värde på transfermarkt är runt 400 miljoner kronor. Medan PAOK då är mer än det dubbla, alltså runt 1 miljard kronor. Så att det är ju en trupp som innehåller väldigt mycket värde. Och för de som har spelat FIFA och liksom följt fotboll i Europa så fanns det ju en del namn i den här PAOK 11 som man kände igen. Sivkovic, Tyson, Babaraman med flera. Så att det var ju ett bra lag på så sätt, mycket kvalitet, men ändå så klarar man av att liksom ganska lugnt och metodiskt fortsätta sitt spel. Och det var ju definitivt en av de stora frågetecknen när man kom in i det här kvalet. Visst, förra säsongen så funkade det bra allsvenska, men då var det bara allsvenska för Rydström, och han har inte den här erfarenheten av att coacha de här matcherna. Sen såklart har han ju erfarenhet av att coacha mot bättre lag när han har tränat Sirius och Kalmar och så vidare och gjort ganska fina resultat, så förhoppningsvis är det ju det han har tagit med sig, och hur man hanterar att det andra laget har kanske mer spets och sådana grejer, och det tycker jag att han fick rätt i här. Och att Malmö FF gör 6 mål på PAOK då, samtidigt som man har väl 3 ramträffar, så att det hade ju kunnat bli ännu mer, och det är definitivt någonting man måste fortsätta med mot Sparta Prag, att inte då liksom bli för fega. Sedan så finns det definitivt saker man måste förbättra såklart. De defensiva delarna i spelet funkade inte jättebra över det här dubbelmötet, framförallt defensiva
defensiva fasta. Man släpper in en hörna i första mötet. Det är en frispark som går direkt i mål här i detta. Och ja, alltså det är för osäkert. Det var ganska många situationer som uppstod. Det var någon som grekerna ville ha till straff och så vidare som kom till från en fast situation. Så att man har efter de senaste månaderna har haft mycket svårare på defensiva fasta. Och det tror jag definitivt att det måste man lösa mot ett lag som Sparta Prag, som i alla fall tidigare har varit väldigt vassa på den biten. Sen får man se vilket lag det är som de kommer med nu, och jag tänkte att om några dagar sätta ihop lite vilka lag de svenska lagen ska möta, och då kommer det lite mer då specifikt om Sparta Prag och även de andra motstånden som de andra allsvenska lagen har då. Fortsättningsvis så är det ju så att Sebastian Anasi är jätteviktig för det här laget, och det hade varit ett enormt tapp om man blir av med honom i det här läget. Alltså han gör tre mål i det här dubbelmötet, och dessutom en assist om jag inte har räknat fel då. Och är ju helt otrolig. Och att han skulle släppas nu till Saint-Étienne som det har ryktats om, och sen har han ryktats om att han ska förlänga, och det hade ju verkligen varit styrkebesked att förlänga med Danasi och hålla honom en tid extra, för att en sån här spelare kommer inte man med för att kunna värva. Det är ju, det tycker man kan fastställa. Utan då är det andra spelare som måste kliva fram och ta offensivt ansvar på ett sätt som men ingen riktigt har gjort. Och sedan så har ju en annan grej varit redan den spelaren som har försvunnit. Och det har ju varit Derek Cornelius då, mittbacken som försvann. Och såklart, lite jag var inne på defensiva fasta, det har varit en försämring defensivt, så det har ju definitivt varit så att han har påverkat. Men jag tycker Nils Zetterström har kommit in på ett väldigt fint sätt, och han fick ju verkligen hjälterollen med sitt liksom extremt sena kvitteringsmål där till 3-3, och sedan så gör han ju en jättetjusig räd framåt, han dribblar sig förbi och spelar Anders Christiansen fri, som då tar sig förbi målvakten och sätter ledningsmålet. Och det är ju verkligen någonting som jag tycker man måste belöna. Malmö FFs akademi har ju varit framgångsrik. Alla sex målen i det här dubbelmötet så är det någon akademispelare som är inblandad. Det är Nanasi, Pontus Jansson eller Zetterström. Och det ska man ju såklart fortsätta med. Sen kan man definitivt diskutera om man ändå ska liksom värva en ytterligare mittback, men jag hade nog gärna sett att man ger mycket chanser nu till Nils Zetterström, att han får fortsätta växa in i det här, ta vara på det momentumet och självförtroendet som han måste ha efter gårdagen. Och han har ju precis som alla unga mittbackar lite sådär grejer som han måste jobba med, men jag tycker inte att han gör bra sig på den här nivån, och då ska han definitivt klara av att vara en väldigt bra mittback i allsvenskan också, som jag tycker att han har visat så här långt. Så att ja, det kommer att bli spännande match för här i sommar för man har ju förställt om man ska ta sig till Champions League igen. Men viktiga besked också som man har fått med sig då från den här matchen, och som man då förhoppningsvis tar med sig i mötet mot Sparta Prag och står för två bra insatser där. Så förhoppningsvis så... Så Malmö FF är ju klar för minst Europa League. Vi har ju dessutom då Elfsborg ganska nära ett gruppspel också. Så förhoppningsvis så kanske vi kan se tre svenska lag i Europa. Det hade ju varit trevligt med tanke på hur dåligt det har gått de senaste åren för nationsrankingen. Det behövs fler lag än Malmö FF. Men så här långt kan man ju i alla fall konstatera att Malmö FF har gjort sitt. Så tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Kommentera gärna om vad ni tänker kring Malmö FFs kvalsommar. Och prenumerera på kanalen för att inte missa en ny video. Imorgon kommer tippa Premier League då. Och sedan så får ni gärna gilla videon också om ni tyckte om den. Så ses vi i en ny video snart igen. Hej! We'll be right back.